Emmy Antonsson från Mobility Sweden, vad vill du passa på att skicka med till våra svenska tjänstemän och politiker som sitter och förhandlar om den här Critical Raw Materials Act just nu? Det är ju att samverka med dem som också sitter med kraven på fordonsindustrins batteritillverkning och återvinnings-ELV-direktivet. Där vi ser väldigt stora synergieffekter och också prata ihop sig kanske med branschen om vilka behov vi ser både kortsiktigt och långsiktigt. För det är ju jätteviktigt att vi kan så att säga leverera de klimatambitioner som vi har kommit överens om. Och för Sveriges del så tror jag nog att, precis som vi hörde på panelen, att tillståndsprocesserna är A och O för att vi ska klara det här. Så att till de svenska beslutsfattarna så är det ju jätteviktigt att man säkerställer en möjlighet att producera och återvinna i så hög grad som möjligt då i Sverige. Och det är väl kanske vår största uppgift som fordonsindustri, är ju att vi skapar ju efterfrågan av väldigt mycket metaller och mineral, både för industrin men också till underleverantörerna, till infrastrukturen och så elbehovet och hela elnätet. Och det kommer ju krävas väldigt mycket olika material, och därför så tror jag nog att den här lagstiftningen måste ses över just för att kunna täcka allt behov som finns, inte bara inom fordonsindustrin då, men också i hela vårt ekosystem.